sitter Ellen Boman tillsammans med Krakel. Och Krakel, hon har haft oskyddat sex. Kan inte ta ett annat namn. Jag vill ju vara anonym. Jag tror det går framgår att jag heter Rakel. Fråga nummer ett. Har du haft oskyddat sex? Det är väl därför jag är här. Varför filmar ni inte mig? Jag skulle ju vara anonym. Vi gör en liten bubbla. Krakel, hur gick det till när du hade oskyddat sex? Ja, det hände så snabbt. Ja, swish, den bara slank in. Och glasyren? Den hamnade i hallongrottan. Va? Ja, han kom med mig om det är det du menar. Och nu är Krakel med barn. Nej. Krakel har gjort abort med sitt lilla AIDS-barn. Nej, jag var aldrig gravid faktiskt. Hon har bara AIDS? Nej. Klamydia? Nej. Herpes? Nej. Gonorré? Nej. Flatlust kanske? Nej. Du kanske kände lite skuld över vad du hade gjort att du hade... Nej! Nej, inte det heller. Nej, men varför är du med i det här programmet då, va? Du ringde mig!